Ibland när man har gjort en kalkyl i Excel så vill man visa både resultatet av kalkylen och formen bakom den. Som till exempel ni ser i den här kalkylen där jag räknat ut ett antal finansiella nyckeltal och jag vill visa då för mina studenter både hur, vad nyckeltalet är och formen bakom. Och här har det kommit en ny funktion i Excel som gör det här väldigt mycket enklare. På slutet kommer jag även visa ett litet bonustips som visar det absolut snabbaste sättet att klistra in en bild från en kalkyl i Excel till Word. Som ni ser att jag har gjort här. Även det är en ny funktion som har kommit till Office 365. I det här fallet har jag räknat ut ett antal finansiella nyckeltal och jag vill kunna visa både nyckeltalen och hur de räknas ut som information till mina studenter till exempel. Och för att göra det, så om vi tar till exempel den här rentabilitet på totalt kapital, så, det är klart, man kan ju bara klicka i, i beräkningen här i formen. så ser man att det är B8 plus B9 delat med E9. Men det är ju lite bökigt och sen kanske jag skulle vilja lägga in det här i ett annat dokument där man inte ja, måste klicka på cellen för att se det. Och ett alternativ som jag har gjort gjorde tidigare innan den här formen jag strax ska visa er dök upp. Det var att jag gjorde så här. Jag dubbelklickade i cellen och kopierade formeln. Alltså jag kopierar inte cellen utan jag kopierar texten i cellen. För Det innebär ju då att om jag dubbelklickar på nästa cell till höger, så kan jag ju då klistra in själva formeln bara så det blir exakt likadan om man behöver inte fundera på relativa och absoluta referenser. Men det är klart om jag då trycker Enter så får jag ju samma värde. Här ser man ju bara värdena. Men om jag skulle vilja visa formeln här då kan jag bara lägga in en liten apostrof så här precis till vänster om lika med tecknet. Om jag då trycker Enter så ser man bara formeln. Men det här är lite bökigt att göra men det var så jag gjorde förut. Men nu har det då kommit en ny eller relativt ny funktion i alla fall i Excel som heter Formel och den funkar bara så här. Jag skriver lika med formeltext. Där dyker den upp. Kan jag bara dubbelklicka på den. Och sen klickar jag på cellen med den formel som jag skulle vilja visa. Stänger parentesen så där och trycker enter. Och sen kan jag bara kopiera formeln neråt. så kan jag visa alla formler för beräkningen. Så jag har resultatet först och sen formeln. Informativt. Och här kommer ett litet snabbt bonustips. Säg att jag skulle vilja klistra in en bild av det här Excel-bladet med kolumnrubriker och radrubriker i ett Word-dokument. Då kan man göra så här. Jag går till infoga, väljer skärmbild och här kan jag välja skärmklipp. Och då kommer jag få möjlighet att göra ett skärmutklipp från den senast öppna filen. Ni ser ordning här i tillgängliga fönster och det är ju min Excel-fil. Så när jag väljer skärmutklipp här så växlar jag över till min Excel-fil och sen kan jag dra det här hålkorset. då. Jag börjar här strax ovanför rad och kolumnrubriken. där till exempel sådär. Så då markerar jag det. Så att precis det här skulle jag vilja få in i min Word-fil. Och när jag släpper markören så har jag fått in det i Word. Så där har jag fått in en bild av min kalkyl jag har i Excel. Där jag visar formlerna med hjälp av funktionen formeltext. Hoppas det är ett tips som kan vara till nytta. Tack för att ni tittade. Hej.